huvuddomare Fajani blåser igång på det sättet och vi hälsar mycket varmt välkomna till Hammarby IP där HTFF tar emot Dalkurd i andra omgången utav ettan norra. Just Leon Hien är ju en spelare som Janne Mien tror mycket på inför den här säsongen i och med att han var skadad. Det kan bli inläggsläge för Johansson, slarvar sig lite grann, Sänt i skottläge och då har vi 1-0 för HTFF efter 4,5 minuter, Maxim Sänt. Nyen för säsongen, detta ifrån Oskarshamns AIK där han tillbringade fjolårssäsongen, 19 år gammal, 1-0. Och första målet! Svedberg, Sjöberg in i mitten till Douglas, spelar vidare och då är vi där igen. Att de spelar lite snålt och kaxigt och Svanberg missar rensningen fullständigt och missar gör ju Shakur med all önskvärd tydlighet. Minstone för Svanberg, det där är vi igen faktiskt. Och samma situation nu då för Shakur. Och räddning utav Ian Pettersson. Passningen fram till Söderström. Här kan han löpa sig fri och så kommer skott i boll. Kvittering. Viktor Söderström. Och han har gjort 3 mål den här säsongen redan. Och vi har inte ens spelat 4 halvlekar. Ian Pettersson får se första skottet gå in. Skrivas med bra fart och här är det öppna ytor. Den passningen är bra slagen ut i Söderström. Shakur är helt ensam och Söderström skjuter istället. Vad farligt det ser ut. Shakur ville haft den passningen och han var helt ensam. Den passningen är inte bra slagen utav Sibas. Här är Leon Hie för skottläge för HTFF. Han skjuter utanför. Och nu dessutom målet. Surmati! Näst intressanta spelare. Tillbaka spel som missas i det läget utav Olanian. Och här är det Sibas. 4 spelare snart i offensivt straffområde. Här kommer en av dem. Och så kommer skottet i mål. Med minuter kvar till stopptid så sätter Bahtiyar Rahmani målet i sin debut. Och det är 2-0 för Dalkurd och Viskosi är uppe. Jösses vad de springer femman och Sjöberg är helt ensam. Söderström, är han på rätt sida? Leon Hien har ner honom och då har vi en straffspark. Ezekiel Montagna. Ska han göra sitt första mål i Dalkurd-tröjan eventuellt mot Ian Pettersson. Den straffen är riktigt, riktigt, riktigt bra slagen och Dalkurd kommer att vinna detta med 3-1. Jag tänker mig att Janne Mien är liksom ändå nöjd med de här 2 matcherna. Så nu visserligen det drar iväg med 3-1, men ja, jag tror han är nöjd med spelet i alla fall.